går jag på vägen ut till närmsta näs i skogen i Sundhult. På vardera sida om vägen här så har vi näsmossarna. Och att jag befinner mig just här, just nu, det är för att jag och Hanna har fällt lite timmer här. Som vi tänkte sälja. Som vi inte har hunnit att köra ut än. Men vi blev ju väldigt sugna. Jag var ju på besök hos Anders Wilks och han pratade om skogsekonomi för en småskalig gård. Där han plockade ut ett mindre antal träd och sålde. Och då tänkte vi, hur fungerar det för oss? Hur lång tid tar det att fälla träden och arbeta upp dem och så. Så vi har öppnat upp en yta här i ett bestånd. Här är alltså mot kanten mot mossen här och sen så går det en liten bit upp här. Sen är det ett annat bestånd som är yngre precis ovanför som fortsätter på andra sidan vägen här. Det här beståndet finns även på denna sidan. Och där kan man se att det är ganska olika dimensioner på de träden som finns där. Så vi tänkte vi skulle prova att öppna upp en och annan glänta. Och så har vi en idé om att en bit upp här så finns det en yta med rätt mycket smågran. Plantor mer eller mindre i lite olika storlekar. Som vi tänkte vi kan väl prova att flytta in lite här. Som en början till ett mer kontinuitetsskogsbruk och se vad som händer. Så vi har jobbat här ett tag. Eller ett par dagar har vi jobbat här för att se hur lång tid tar det, hur kan vi arbeta. Så vi har kvistat och apterat och så. Allting är inte färdigapterat och ja, vi har kommit en bit på väg. Hyfsade dimensioner ändå som finns här. Och så har vi gjort som ett stråk här då. Så det blir lite som en lucka blir det. Råkar bli lite som ett stråk här. Så har vi tagit ner vad vi tyckte att vi mäktade med just nu. Och sen finns det mer att hämta här sedan. Och alla ligger nästan i en riktning här om man tittar här nu då. För vi ville testa lite om man fäller på det här sättet och tänker sig att man har en vinschprocessor så man kan vinscha ut till den här vägen. Hur ser det ut då? Och hur kan man arbeta med det för att få upp sin egna produktivitet i den egna skogen? Och då, det är en del att vi har klurat på om man kanske skulle skaffa sig en kvistprocessor av något slag. Och det behöver ju inte alltid gå så himla superfort, tänker vi. Det är himla mycket värt att kunna åka ut när det är rätt förutsättningar och jobba i skogen. Både för en själv, vad man har på agendan just nu och hur markerna ser ut och var jag kan hämta virke. Vi har en hel del gallring som behöver göras framöver också och då skulle det passa bra med en kvistprocessor. Vi har tittat lite olika med rullmatning och stegmatare och så. Men då sa vi det att vi provar att fälla på ett sådant sätt så att det skulle gå att vinscha ut träden. Även om det inte går att få igenom en rotstock som den här nere. Jag vet inte vad den kan vara i diameter, men den är hyfsat kraftig i alla fall. Då kan man ju säkert ta och aptera en bit av rotstocken och sen få igenom resten genom en kvistningsaggregat, tänker vi oss. Och en stegmatare är ju långsammare än en rullmatning. Men frågan är hur bråttom man har, hur stor tiden skiljer sig åt. Att det kanske är mer viktigt att hur man kan få vinschningen att fungera när man ska vinscha ett träd till den platsen där du ska arbeta upp det. Det är kanske där man har mest tid att vinna, till skillnad mot hur snabb en rullmatning är.
Finns mycket att fundera på, men det är våra funderingar just nu. Det är ju rätt skönt att vara ute i skogen och få arbeta lite fysiskt. Men att gå och kvista kan ju bli väldigt jobbigt. Och det är ju därför en kvistningsaggregat hade varit rätt behagligt. Att få göra fällmomentet och jobba lite, vinscha och så. Men att gå och kröka på ryggen och hålla på med det skulle man slippa. Plus att om du har en längdmätning så blir det lättare att aptera timret till rätt storlek. Men ute i skogen vill man ju arbeta mer, eller hur? Och jag visade ju att jag hade köpt en ny hjälm för ett par filmer sedan. Så den har ni ju sett. Det ni kanske inte har sett då, det är att jag har skaffade peltolurar. Eller rätt sagt, detta är mina gamla peltolurar, för jag skaffade ett par nya peltolurar och satte på min gamla gästbygel och satte de gamla lurarna på huggarhjälmen. Men då tycker du, du hade ju gula i den förra filmen, gula peltolurar. Ja, jag bytte bara, det var blåa kåpor eller skal på den jag köpte begagnat, som jag hittade begagnat. Så jag flyttade över kåporna, de blå kåporna hit, och så satte de gula på de nya jag köpte och satte det på gästbygeln. Himla trevligt, och nu har jag använt hjälmen ordentligt också. Och jag är supernöjd. Det är så härligt att gå och lyssna på poddar. Allt möjligt. Skogsforum-podd och ja, alla möjliga poddar. Jag tycker det är himla trevligt. Jag tror det var i oktober 2023 så la jag ut en short och frågade vilka huggarkängor ska jag skaffa då? För mina var trasiga. De är ju 15 plus år, mer än, jag vet inte, 17-18 kanske. Och de började ramla sönder redan för ett par år sedan. Men det är inte lätt. Det är lite som att köpa hjälm. Det är inte helt lätt att prova olika hjälmar för att se vad är det som passar mig. För man är ju olika som person. Nu passar den här hjälmen jättebra, och för den som vill testa samma modell så var det ju som stil. Vi gjorde ju en film om det som jag sa. Men nu har jag skaffat huggarkängor här. Som jag har gått och velat jättelänge på. De huggarkängorna jag har haft nu, de har varit ganska hala. Så fort det blir lite kallt så liksom sulorna blev hårda och hala, och det var liksom inte riktigt skönt. Och du som följer den här kanalen vet ju att jag har gått väldigt mycket, och då har jag haft Meindl-kängor. Så därför ville jag ha på Meindl-kängor. Jag åkte runt till en massa olika butiker i Halland och liksom för att prova olika huggarkängor. Det var ingen som sålde Meindl. Men jag har provat flera andra olika märken och modeller. Men inte hittat någonting som riktigt passar. Och nu när det dök upp en rabatt på ett ställe som säljer då Meindl-kängor, så passade jag på att köpa Meindl Airstream Rock. Så de har jag använt här nu när jag har varit ute och huggt. Och det har varit ett riktigt lyft tycker jag. Jättebekväma och bra. Och det hade inte väntat mig annat med tanke på hur bra de andra kängorna har varit som jag har haft när jag har varit ute och gått mina promenader. Jag gick ju promenad i över ett år. Jag gick 6,5 kilometer varje dag i ett par Meindl-kängor. Ett par gamla Meindl-kängor som också var jättegamla höll jag på att säga. Men jag köpte nya nu, för nu började de släppa, eller de hade släppt i sulan, och jag hade skavt upp så att det började. De var helt enkelt för slitna, så då skaffade jag nya. Och när jag skaffade dem och satte dem på fötterna och började gå, jag går inte varje dag, men jag försöker gå en gång i veckan i alla fall. Så jädrar vad sköna de var, Meindl-kängorna, konstaterar jag. Så därför så högg jag på ett par sådana här när det var extrapris. För det är ju inte billigt att köpa huggarhjälm och huggarkängor. Men supernöjd med Meindl Airstream Rock, och de har klass 2 i sågskydd, de här kängorna. Så ja, de kan vi rekommendera, eller jag kan rekommendera dem.
Sedan har jag letat efter en annan sak. Jag har haft ett par Fanner huggarbyxor under lång tid också. Och de har varit toppen. Men det är inga butiker som säljer dem direkt heller. Det är lite klurigt det där med att det finns butiker som säljer skogsutrustning och sånt. Och så kanske man tänker att man vill stödja butikerna. Men så finns inte det sortimentet som man själv har varit intresserad av. Det är ju en grej när man har internet och kan liksom göra eftersökningar och så på vad är det jag vill ha för någonting. Vad skulle kunna passa mig. Men det slutade med att jag inte köpte på Fanner denna gången utan jag köpte Stihl istället. Och deras Extreme byxor. Jag vet inte om de kallas för arboristbyxor eller så. Som är lite stretchigare då. Supersköna och har varit superbra tycker jag. Jättenöjd med det köpet också. Så jag har blandat hej vilt. Även om den här hjälmen finns och saluförs under Stihls märke så är det ju en 3M Peltor-kåpor. Så det här är ju lite Stihl. Och sen så är det då Mindel-kängorna som jag har använt. Olika saker passar ju olika människor så föreslå gärna vad du tycker, vad du har använt i skogen som du tycker har varit riktigt bra. Sen är det ju så. Jag menar, byxor och skor och hjälm, det är en rätt stor investering så då vill man ju kunna göra ett bra val. Men varje människa är unik och det passar olika för olika människor. Och sen beror det på hur mycket man är ute i skogen. Jag sa upp mig från min fasta tjänst 2014 i en vision om att vara mycket ute i skogen. Vilket jag inte har varit alls. Men nu känner jag att nu är det dags att komma ut och göra mer i skogen. Därav så nya huggarkläder och så att man har bra personskydd. Och fundera mer på hur vi ska få mer gjort i vår egna skog med vår egen tid utan att slita ut oss. Så då tänker vi på en kvistningsprocessor också. Hellre kanske då än en liten skördare för då blir det en motor och lite annat att hålla igång där. Även om det är mycket snabbare och så en kvistningsprocessor som vi kan hänga på vår lilla Fendt 306 hade varit helt suveränt tycker vi. För sedan har vi ju vår Malva 460 beståndsgående skotare. Faktiskt den första Malva 460 som rullade ut ur fabriken. Det är egentligen prototypen på Malva 460 som vi har här i Sundhult. Som vi kan skota ut med. Så vi har ju en traktor ledig som vi kan hänga på en traktorprocessor på då. Så det kan det nog bli framöver om vi hittar rätt objekt att skaffa och få renovera upp och denna längdmätning och lite sådana här saker som vi vill ha. För nog katten ska man kunna leva på sin egna skog om man bara hittar rätt sätt att arbeta på över tid. Man behöver inte göra allting på en gång. Som när man tar hit en skördare som ska avverka skog och behöver ett par hektar för att det ska bli ekonomi i det. Det där är intressant och det hade varit intressant att se i kommentarerna om det är fler som är självverksamma och arbetar helt och hållet i sin egna skog. För jag tycker det är alldeles för få sådana filmer och diskussioner på YouTube. Så har du en sån skog så se till att dela med dig. Men med de här huggarkläderna så och berätta vad jag har använt här så säger jag hej hej från Sundhult.